Att montera ett helt kök kan vara en utmaning, speciellt om du inte har gjort det förut. Ett vanligt fel är att man inte får skåpstommarna vinkelräta. Det är jätteviktigt att de blir det, för att allting i slutändan ska bli rakt. Och är man inte noga med det, då stämmer ju inte det med höjden mellan överskåp och bänkskiva till exempel. Och sen, det kan även bli problem att justera gångjärnen och skåpsluckorna, att de inte går att få riktigt raka och snygga helt enkelt. Men nu har det kommit en helt ny metod för montering av köksskåp som gör det enkelt att få skåpen helt vinkelräta. Metoden är baserad på ett välkänt patent, nämligen klicksystemet för parkettgolv. Det betyder att man klickar ihop de olika delarna vid montering. Man använder sig inte av lim, skruv eller verktyg. Det går otroligt snabbt att montera och säger faktiskt klick. Elgiganten är först i världen med att använda sig av klicksystemet i sina kök. Och det gör monteringen betydligt snabbare. Vi har gjort lite tester på detta, och på den tiden du använder på att bygga en köksstomme bygger du faktiskt 10 klickstommar på samma tid. Tester visar dessutom att ett klickmonterat skåp är mycket stadigare än ett skåp som har monterats med skruvar. Detta beror på att låsningen sker på hela kontaktytan när man klickar ihop delarna, vilket gör dem helt vinkelräta.